Ja, nu är det så att vi har fått en del kommentarer på det här inlägget som du skrev om Kitty igår. Vad har du att säga om Kitty Jutbring egentligen? Är det en vän som du har kontakt med fortfarande efter tiden i Goa? Nej, jag har inte kontakt med Kitty. Jag har aldrig gillat Kitty. Jag kommer aldrig gilla Kitty. Jag tycker hon är bara fast jävla fitta liksom. Jag måste säga vad jag tycker. Det är det jag blir känd för. Men hon är ju verkligen väldigt känslig. Hon gråter ofta. Nej, men hon gråter så det är så jävla mycket fake hela tiden. Du vet, under går, du vet, hon bara, hon, du vet, som man hejter henne så grät hon. Som man hejter åt henne så grät hon också. Ja. Och jag sa till henne under Goa, varför gråter du för? Det är bara krokodiltårar, du ljuger ju. Mm. Då sa hon alltid, men sluta, jag är faktiskt ledsen. Ah, hon är skitfalsk, hon är falsk jävla fitta. Du umgicks mest med Subeide där va? Jag umgicks mycket med, ja, med Subeide. Och sedan så umgicks jag mycket med Molle. Just det. Och jag gillade även Sebastian. Det var ingen som gillade Sebastian, jag gillade Sebastian. Han är inget speciellt. Ja. Men han, du vet, det grejen med Sebastian, det var att han pratade ju sanningarna ute i Paris. Mm. Han sa ju som det var. Mm. Och det var inte okej. Nej. Att säga som det var. Jag tycker han är en jätteunderhållande människa. Jag tycker han borde få komma tillbaka till rampljuset. Saknar du rampljuset? Eller räcker det här för dig? Den här produktionen är ju... Den här produktionen är väldigt liten, liten kamera. Vad är det här produktion? Paris-produktion? Ja, det kommer att sändas på i min gayblogg och kanske i din blogg också då. Så att vi når väl ut i alla fall 100 personer. Så att det är lite mindre nu än vad det var. Det var ju några fler som tittade på. Ja. Men... Det här kanske kan vara din väg tillbaks. Då är vi tillbaks, Paris. Då är vi tillbaks i rampljuset. Jag har aldrig riktigt befunnit mig där. Jag förstår inte vad du vet, jag måste bara säga en sak. Ja. Det är så jävla roligt, du vet, när vi pratar om våra bloggar, du vet, när du säger, då är vi tillbaks. Alltså, man kan ju förstå att jag ska komma